Tjena! I den här lite enklare videon tänkte jag att vi skulle titta lite på det som kallas för arrayer. Och arrayer existerar i alla programmeringsspråk och förståelsen av dem är väldigt viktig i programmering. JavaScript har en lång rad funktioner som är specifikt bundna till arrayer, så kallade arrayfunktioner. Men oavsett vilka du använder så kräver generellt att du förstår hur en array är uppbyggd. Det är inte jättesvårt i sig, men man måste känna till det helt enkelt, man måste kunna det. Det är en sån här grund man behöver bygga upp. Precis som man lär sig programmering så behöver man förstå vad en array är. Och en array, eller en lista som det heter, i det verkliga livet eller i Python, det heter också lista, det heter inte array där. Det skrivs inom hakparenteser, alltså sådana här saker. Och eller hårda klamrar kan man också kalla det ibland. Hakparenteser kan man det. Hårda klamrar är det nästan ingen som säger. Man kan se det. Och de kan existera i flera dimensioner. Det finns egentligen ingen gräns för hur många dimensioner av en array man kan ha. Men det är bra att veta att ju fler dimensioner du har, desto mer komplext blir det. Och det är jobbigare och jobbigare ju fler du har. Det är alltså ganska bra, man kan hålla sig till ett lägre antal om det går. Det är inte alltid det går att göra. Så ett enklare exempel kan se ut så här. Vi kan ha en konstant numbers. Och de här numren har vi 0, 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9 och 10. Nej, vi kör bara 9 faktiskt. Det är 10 nummer, det är bra. Och sen kör vi en med bilar också. Och där har vi Audi och Volvo, Ford, Ferrari, Lamborghini och en Bugatti. Och kollar vi på de här, jag kan till och med göra lite så här så ser vi vad det går med. Så gör vi. Kollar vi på de här så kan vi se att det som finns i båda de här, det är att det är de här kommatecknen. Och det här är ett programmeringsspråks sätt att skilja de här värdena åt. Så varje sån där värde, varje del mellan kommatecknen blir ett element i en array. Och för vår del så blir det alltså, när vi skriver i vanlig text så är det ett sätt att göra en paus eller skilja någonting åt. Och för en dator så är det här ett sätt att skilja olika element åt. Och det betyder också att varje sånt här element får en egen position i arrayen, separerade med de här kommatecknen. Och jag valde att börja arrayen från noll för att det skulle bli lite mer pedagogiskt. Jag skulle kunna börja skriva från ett. Det är ganska vanligt att vi räknar på det här sättet. Vi börjar från 1 upp till 9 och sen om det är en, ja, ibland så är det en nolla här eller sen 10 där. Det är ungefär så vi brukar göra. Men kollar vi på det här så är det faktiskt de här positionerna som elementen i arrayen får. Så nollan här får positionen 0 av en dator, inte position 1, trots att det här är det första elementet. Så får den inte position 1, utan position 1 ligger på det här andra värdet, som just nu är en etta. Därav att det är lite mer pedagogiskt här. Så jag gjorde det. Vi har alltså position 0, vi har position 1, position 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 är. Kollar vi på arrayen under här, där vi har bilar istället, så händer samma sak. Audi får positionen 0. Volvo är på position 1, Volvo är på position 2 och så vidare. Och det här kan vi förstås kolla lite snabbt också. Som vi ser till så att vi får plats med lite mer saker här. Så. Och så kör vi helt enkelt en console log på det här. Stavas inte så där. Så. Och då kan vi tänka oss att vi vill se numbers. 3 där. Och sen kanske vi vill kolla på det femte värdet också. Och vi vill kolla en till. Vi vill kolla det nionde, det sista där. Kan till och med göra så här på den.
numbers.length minus 1. Nej, så. Ja. Så är vi. Och det här är ju bara att titta på vad som finns i arrayen och kolla hur det faktiskt fungerar. Och kollar vi här på position 3 i numbers, ja, då kan vi se att det finns en 3 där. Position 5 har en 5. Och om vi ber om att få själva längden på numbers här, ja, då får vi en 10. Okej, och det är för att den är 10 nummer lång. Vi kan också göra så här. Alltså vi kan be om positionen i numbers som är numbers.length. Och gör vi det, då får vi undefined där. Och det är för att det finns ingen position 10. Typ. Sen vi har position 9 som högsta. Så om vi vill ha det på det här sättet, då får vi ta minus 1 här. Det här är ganska vanligt att man gör. Då kan vi se att vi får 9 där. Men vi skulle förstås också skriva här. Vi vill ha position 9. Så får vi det ändå. Liten utstickare så att säga. Och vi kan förstås göra samma sak med den här cars-arrayen vi har. Så vi gör samma sak. Vi tar... Jag är lite lat att kopiera bara det här. Så, och så säger jag istället att jag vill ha cars på de här. Så. Jag vill ha cars 3. Man kan inte ha 9. Vi gör så här 3, 1 och 5. Kör vi. Då kan vi se att vi har på position 3. Det är Ferrari. 0, 1, 2, 3. Ja, det verkar stämma. Position 3 är en Ferrari. Och på position 1 har vi Volvo. 0, 1. Det är en Volvo där, ja. Och på position 5 har vi en Bugatti där. Så den sista i arrayen. Så det stämmer. Det är bra. Och skulle vi då försöka få fram den här Cars 9. Då går det inte det förstås. För vi har ingen 9. Det är den undefined. Bra att koll på att. Står den defined är det förmodligen så att du inte har definierat vad det är. Det är inte datan som är dum mot dig. Men sägs det att det finns flera versioner av den här bilen Audi. Vi har inte bara en Audi, men du har flera Audi. Då kan vi göra så här istället att vi plockar ut hela den där och flyttar den ner hit istället. Och så gör vi så här att vi säger att Audi. Det finns flera versioner av den. Så vi skapar en liten extra instans av den här. En array i arrayen. Och där har vi en Audi R8. Har vi en. Men det finns flera Audi. Så att i den här så har vi också en Audi A4. Och en Audi TT. Och en Audi A6. Så här. Då har vi 4 stycken olika Audi. Och här blir det lite mer komplicerat. Vi kan till och med göra ännu mer komplicerat. Vi går bort hit och säger att Lamborghini är borta. Det finns också flera av. Så vi gör en till array här. Och så säger vi att den här. Den har alltså en Lamborghini Diablo. För jag är så gammal, så det här var min favoritbil en gång i tiden. Och jag har en Lamborghini. Nu ska vi se om jag kan inte stava till den. Så. En Murcielago. Och sen har vi också en Lamborghini Aventador. Just här med att skriva italienska bilmärken var inte jättebra idé att göra så här. Men så här gör vi i alla fall så. Och då har vi alltså 2 stycken olika arrayer i den här större arrayen vi har. Och om vi ska kolla det här, vi kan börja med att göra så här bara. Vi vill kolla hur lång den här arrayen är. Så vi kollar cars.length. Inte .concat, nej. Så, vi vill kolla det bara. Hur lång den är. Ja, den är fortfarande bara 6. Element lång. Och det är för att den här yttre arrayen här, vi har den här som innehöll Audi och Volvo och Ford och Ferrari och Lamborghini och Bugatti.
Den är faktiskt bara sex element lång. Men i den här så har vi andra element och de räknas inte riktigt in till just den längden på arrayen. Så de existerar på ett annat sätt, i en annan dimension kan man säga. Och det här blir väldigt komplicerat om man faktiskt ska, det är väldigt förvirrande för om man ska börja fundera på hur det faktiskt ser ut. Så det struntar vi i. För det finns liksom inte jättemycket poäng med att sätta sig och förstå det. Utan bara veta att det funkar så. Så om jag nu vill kolla här vilka bilar som finns på olika ställen. Då kan jag kolla, om jag vill kolla de här Audisarna. Då kan jag först göra så här. Jag vill bara kolla vad som finns på position 0 i arrayen. Där har vi alltså alla fyra Audisarna. De är på position 0. Precis som förut i Audi låg. Men om jag nu vill kolla på de olika bilarna, då får jag göra på det här sättet. Jag får ta position 00. Vi gör till och med så här så kan vi kolla på alla fyra. Vi har position 00, 01, 02 och 03. Den första nollan här, den säger alltså att vi är i det första elementet i den yttre arrayen. Och sen inne i den här yttre arrayen så finns det en array till. Och den har också fyra positioner. Så om vi kollar det här. Så kan vi se att vi får ut alla de här fyra bilarna på varsin position. Och jag kan göra så här, ta bort de här två. Tre. Två skulle jag ta bort. Så. Och då får vi bara kvar Audi R8 som är på position 0. Kan vi se här. Och Audi A6 som är på position 3. Så att det gäller att ha koll på var, vilken array man ska kolla och just det här att du kan lägga på hur många värden som helst här. Vi kan göra samma sak med Lamborghini förstås. Då får vi räkna oss fram dit. Den här är ju fortfarande position 0 allihopa. Och Lamborghini vet jag på en gång men vi kan kolla den då. Den ligger alltså på position 5 i den här arrayen. 4 tror jag. Position 4 ligger på. Så om jag då vill kolla på position 4 i arrayen, den yttre arrayen. Och som finns på position 3 där. Och samma sak här. Vad finns på position 0? Ja, på position 0 så finns en Lamborghini Diablo. Men det finns ingenting på position 3 här. För ja, det fanns bara tre Lamborghinis. Så det här kan jag till 2 så får jag fram någonting. Men om jag låter den vara kvar på 3 så händer alltså inte så mycket. Men jag kan faktiskt också göra så här. Även om jag vet att Bugatti nu inte ligger i en array. Eller den ligger i en yttre array men han har ingen inre array. Så kan jag fortfarande göra så här. Att jag kan kolla på Bugattin. Vad som finns på position 5 i den yttre arrayen. Och vad det första elementet i den arrayen på position 5 är. Det kan jag fortfarande göra. Men jag får inte fram Bugatti. Utan jag får fram B. Och det får jag därför att JavaScript behandlar alltså ordet som är på den positionen som en egen array. Och tittar vi på Python till exempel så behandlar det alla strings på det sättet. Men JavaScript gör inte det hela tiden utan gör det här. Och det kan också vara bra att känna till att det funkar så. JavaScript är inte helt logiskt hela tiden tyvärr. Men oftast är det numera. Och kan vi då göra samma sak om tvådimensionella arrayer? Ja, det kan vi göra. Vi kan ju kolla vad som finns på position. Om vi ska räkna 1, 2, 3, 4, 5, 6 i Audi TT. Om vi ska få fram den där. Då har vi alltså position 0 som är Audi. Och så har vi 1, 2, 3 som är Audi TT. Eller position 2 förstås. Så 0, 1, 2. Och om vi då vill ha fram ett T där. Då är alltså på den sjätte positionen i den. Så om vi kollar den här. Så kan vi faktiskt se att där fick vi fram T. Om vi tar bort den här. Så har vi bara Audi TT. Och om vi inte vill räkna åt det där hållet. Utan vi vill istället veta. Utan att kolla i arrayen så vill vi veta vilken bokstav finns på position 10 i den andra bilen i Lamborghinis där. Så om vi kollar på Cars 4 där. Och så kollar vi på,
Vi kollar på den andra bilen i Lamborghini och så vet vi vilken tionde bokstaven är. Då kan vi faktiskt få fram det. Då får vi fram att det är ett I. Jag vet inte vad vi ska använda det till, men vi kan få fram det. Det är jättebra. Och det finns också mer automatiserade sätt att hämta information från arrayer. Men det sparar till en annan video. Det var allt för idag. Hej då!